I 150 år har månen lyst över svensk travsport. Den sport vi älskar. Den sport som trots att vi nu går mot ljusare tider är mitt uppe i sin kanske mörkaste vinter hittills. Den kanske andas lite tungt just nu, men den är i allra högsta grad levande. Och stannar man bara upp en sekund och tittar sig omkring så ser man att vår älskade sport inte bara lever, den är också vacker. Visst är det vackert med ett lopp. 12 hästar som tränat ett liv för att springa. En gemensam kraft som dundrar förbi lika mäktigt varje gång. Vare sig det rör den sista söndagen i maj i blickfånget på Solvalla eller framför ögonen på de närmast sörjande en decemberkväll på Rome. Men titta en gång till. Så ser du den ideellt arbetande funktionären som under 40 år klättrat upp för samma stege för att vinka av en start. Titta en gång till så ser du leendet hos amatören i kallblodsloppet. Leendet över att ha prickat starten perfekt från fjärde spåret och precis var på väg mot ledningen. Det må vara ett längtans skimmer över en vinnarcirkel, det vackra över en ångande häst som gett sitt yttersta för segern och för sin tränare. Men det fortsätter också lika vackert på stallbacken. Det engagerade eftersnacket. En välförtjänt dusch efter ett fjärde pris som kändes som en seger och kommer att värma själen hos en liten amatör en hel vecka. Stoltheten att få vara den som tar över tömmarna och kör vinnarhästen till dopningskontrollen. Eller bara den rena glädjen i att få följa med på trav. Det vackra finns i samlingen till en ny defilering. En samling full av nya förväntningar. Ett nytt lopp som följs med samma intensiva spänning som det förra. Chansen att få betalt för all förberedelse. Alla kvällar i kalla körhandskar och alla tidiga morgnar när vattnet frusit. Och som oavsett hur det går ikväll, med samma spänning kommer att följa nästa lopp. Den som är redo att gravera gravstenen över svensk travsport är den som har gett upp hoppet. Den borde bege sig till Rome en decemberkväll och uppleva den eld som fortfarande brinner hos de som lever och verkar för den sport som vi älskar. Den borde öppna ögonen och se det vackra som fortfarande finns. Vackert nog att låta månen lysa över nya lopp i 150 år till.